Har ni... Okej, bra. Så. Det är otroligt vad man kan göra med teknik, alltså. Kolla, det är värsta så här. Alltså, så här. Om jag vore Phil Harrison skulle jag gå till socialen. Alltså, chicka, man kan ha den här som värsta gitarren. Alltså, bra mat. Du... Hur mycket jag äter per år? Menar du... Mat eller pengar? Fy fan vilken skor.